Känns verkligen som den tuffaste utmaningen alltså för dagen att avsluta. Efter hur många timmar har ni hållit på med? Klockan 11. Okej. Ja. Dels för att försöka hålla er vakna och alerta. Dels för att jag ska prata inte om pengar i fickan. Jag ska prata om miljö. Då är det kanske typ halvintressant. Men kanske inte. Jag ska indirekt prata om ökad avkastning. Johannes Dimitru heter jag. Jobbar på SLU i Uppsala, Lantbruksuniversitetet. Vi är ett gäng forskare som jobbar med lite olika aspekter. Inte bara som jag jobbar mest med. Planteringstidpunkt, skördetidpunkt, uppbrytning, nedkapning, gödsling, sådd och salix när det gäller nya planteringsmetoder, etablering av salixen och stycklingskvalitet. Så vi jobbar med odlingsteknikprojekt också som är kanske lite mer av er intresse. Sen jobbar vi förstås med ekonomi och marknad tillsammans med Håkan, ganska nära. Titta på lite olika aspekter. Jag ska prata om markpåverkan av salix på markkvalitet. Och då är det så att jag ska försöka hålla mig kort faktiskt. Det är det som är poängen. Va? Då blir det inte så många figurer, inte så många besvärliga saker som vi forskare brukar berätta om. Energimyndigheten har finansierat ett med energiskog. Vi hade etablerat 14 fältförsök på olika platser i Sverige. Bland annat en här i Grövstorp hos Lennart. Det som var ganska svårt att hitta var lämpliga salixfält. För att vi ville fånga en sån långsiktig effekt av salixfälten. Då hade vi tänkt att vi ska hitta gamla bra salixodlingar. Yeah, right. Det var inte så himla enkelt. Det var inte så många salixodlingar som var bra när de etablerades på 90-talet. Som skulle finnas även idag, eller för 3 år sedan. Men vi lyckades relativt bra. Sen ville vi också fånga den jämförelsen mellan salix och alternativa referensfält, typ spannmål eller val. Så jättenära varandra med samma marktyp. Det var också lite krävande, men jag tror att vi gjorde ganska bra. Hittade som sagt 14 fält, olika planteringsår, men de flesta på 90-talet. Vi hade ett fält hos Sten också. Men de flesta var nära oss så att vi kan ha koll på vad som händer. Vi hittade 2 snälla lantbrukare, men alla är inte så himla snälla. Skicka prover till oss. Så att de flesta var i Uppland. Sen var det så att vissa av fälten hade gödslats med slam. Vissa andra inte. Vissa gödslades bara 1 eller 2 gånger. Så det var ganska besvärligt att hitta liksom några trender. Och som sagt biomassa, alltså tillväxten varierade rätt mycket. Alltså vi fick fält som hade vuxit typ från ett par ton per år upp till 10. Lennart tror jag var den bästa, nästan i alla fall. Så att det varierade lite grann. Hur vi gjorde, som sagt, vi tog prover från salixfältet och från närliggande fältet så att vi ska ha parvis jämförelsen så att vi ska veta vad vi jämförde. Så att det var så vi tog prover, alltså markprover. Vi tog från matjorden men också från alven för att titta på vad som händer lite längre ner i marken. Och in i dubbelraderna, mitt i dubbelraderna och så vidare så att de ska vara representativa. Det fanns ingen utrymme för fel, kan man säga. Just det. Och jag ska bara visa en figur eller ett par figurer. Ni får kanske inte läsa på text, det är på engelska och det är kanske lite komplicerat. Men här ser ni skillnaderna
mellan Salix och referensfälten för vissa element som kadmium och kol och sånt. Det som är positivt betyder högre i Salix-fältet. Det som är negativt understreckar 0 det är högre i referensfältet, mindre i Salix. Salix plus, Salix minus. Den sidan är matjorden, den sidan är alven. Så i princip är det så att det vi hittade var att kol i marken var ungefär 10% mer i Salixfältet jämfört med referensfälten på ovandelen av marken. Alltså. Och ungefär 25% mer kol i marken i Salixodlingar jämfört med referensodlingar på i alven 46 cm. Så ganska bra för Salixen jämfört med referensfälten. Och när det gäller kadmium som är kanske en aspekt som kommer upp hela tiden när det gäller Salix. Det var 7% mindre i Salixen jämfört med referensfälten. Det var också bra. Det var något som vi hade förväntat oss. Kanske lite högre eller större skillnad hade vi förväntat oss. Som var fallet när vi jämförde faktiskt bara spannmål med Salix. För att där inne var liksom vall och spannmål. Men i den figuren där vi jämförde spannmål med Salix. Och då skillnaden var ännu mer fördelaktiga för Salixen. Högre kol i marken på Salixfälten. Både på matjord och alven. Och ungefär 13% mindre kadmium på matjorden alltså, i Salixfälten. Och detta kanske betyder att den togs upp och ut från systemet som markvägssystemet. Ja, här kan man sammanfatta lite grann. En fråga som kommer alltid upp är hur är det med slammet? Påverkas markkvalitet av slammet ifall det sprids? Svaret från åtminstone de där 14 fälten nej. Det var ingen direkt koppling mellan slam och tungmetaller liksom på fälten. Ingen påverkan alls när det gäller skillnader mellan Salix och referensfälten. Så här ser det ut. Alltså en vanlig landskap i Uppland tror jag någonstans. Ett Salixfält mitt i lantbruket. Och alltså snacka lite om konsekvenserna av dessa resultat. För att som sagt vi pratar inte om pengar i fickan men det kanske är så. Om man ökar kol i marken eller om man minskar kadmium. Den nya CAP 2020, det har kommit ett förslag. Där är det så att man pratar om att man ska få lite bidrag om man sysslar med växtfält eller fånggrödor eller ekologisk träda. Det är ingen snack. Alltså, perenna grödor de är inte med kan man säga. Det är kanske lite orättvist med tanke på våra bra resultat. Det kanske blir lite bättre om man tar hänsyn till de nya planerna för att utöka vilka grödor ska eventuellt få lite mer stöd. För att där pratar man om att åtgärder för att bevara i marken och att om ska implementera vattendirektivet på gårdsnivå. Då är det kanske någonting som gynnar Salix kan man säga. För att vi har sett också när det gäller nitratutlakning att vi har en faktor 20 mindre i Salix än jämförande referensfälten. Det är det vi höll på med Lennart i ditt fält, alltså titta på skillnaderna. Det är 20 gånger mindre utlakning. Men det är någonting som kanske kommer i framtiden men vi måste på något sätt övertyga folk att det är värt när det gäller Salixen. Och det var allt. Hoppas att jag fick det i 10 minuter.
kanske inte. Jättebra. Vi har till och med tid för en fråga eller två. Okej. Vad innehåller Salix flis i fråga om växtnäring, NPK och i tungmetaller? Oj. Det är kanske lite svårt att svara från hjärtat nu. Alltså jag kan på något sätt skicka siffrorna, men det är ungefär 0,5% kväve. Ungefär. Så att kadmium är det mest i barken, alltså jämfört med själva veden. Alltså, så att den är inte så himla hög. Men 1 milligram max 0,9 per milligram per kilogram, alltså 0,9 ungefär. Så det är inga märkvärdiga, det är inte höga halter kan man säga, men det är tillväxten som gör att man kanske tar ut systemet så himla mycket. Ja, ungefär, tror jag. Om jag inte minns fel nu, ungefär. Jag tyckte det var superintressant. Och det här med kadmium, vi får dagligen nästan frågor om kadmium. Inte minst från andra forskare och andra projektmänniskor här och var i världen. Och det är ju, jag är ju ingen växtodlare så, men vad är det? Det är en dum fråga, men se kadmiumen i Salixen då istället för i marken när du mäter så här. För jag menar, vi har ändå, är det som vi ser här? Eller vad tror du själv att du har fått de här resultaten? Ja, jag misstänker att det är helt enkelt. Det är upptaget av kadmium på skotten som tas ut liksom med skörd. Det kan inte finnas några andra förklaringar, för vi har liksom jämförelsen mellan två olika marker på samma ställe, 20 meter skillnad alltså mellan varandra. Så det kan inte vara någonting annat, tror jag. Så, då ska jag dela ut kvällens sista paket med hampaspaghetti. Får inte resten den? Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.